Hej och välkommen till dagens akvarellkurs. Får ju väldigt mycket kommentarer på mina filmer och ni ska veta att alla filmer jag lägger upp är helt gratis och jag har ingen reklam i dem heller, så det är bara att titta på hur mycket ni vill, hur många gånger ni vill. Så det ska ni komma ihåg. Och berätta det gärna för andra att de finns. Det kan vara kul att ha fler tittare, är gladare blir jag. Men jag får mycket kommentarer, det är jättekul. Och en del kommentarer har varit att jag har för svåra övningar. Jag har helt enkelt för avancerade akvarellgrejer och sånt där. Och jag ser på antalet besökare på vissa filmer att den här är väldigt populär. Och då ser jag, det är ju väldigt enkla grejer som är på de bilderna, filmerna då. Så att jag tänkte att idag ska vi göra en väldigt enkel övning. Och det viktiga, om jag kommer att påpeka kanske flera gånger, det är att är inte där och pilla för många gånger med penseln, utan lägg dit färgen och låt den vara. För det är det vackraste som finns när man lägger dit färgen lite enkelt bara och låter den ligga kvar. Är ni där och gnider för mycket på det här, då dödar ni den. Och ni ska få se hur det går till. Så kolla in det här. Jag fotar ju en hel del där jag är. Stockholm, Uppsala, Göteborg, Norrtälje och Portugal, allt möjligt. Så jag har massor med bilder. Men oftast är inte bilderna så bra. Väldigt sällan att en bild är så bra att man kan kopiera den rakt av. Har ni en bild som är helt strålande så kan ni faktiskt kopiera den rakt av. Men för det mesta behöver man göra förändringar i dem. Och jag ska titta på lite bilder jag har här. Som jag har från Stockholm. Ingen är ju särskilt bra som man kan måla av dem. Men jag har lite Stockholmsvy. Jag tänkte vi ska göra en liten stor nedgång över Stockholm idag. Här är en bild med någon stor båt på sidan, men silhuetten i bakgrunden är rätt fin där. Här är en annan bild som jag har tagit över Gamla stan. Kanske inte så lätt att måla den här heller. Här är en till, det var något stort amerikanskt fartyg som låg där som jag fotade. Fin himmel på den. Sen har vi någon till bild här, också Gamla stan. Skulle kunna gå att måla. Den här tror jag man ska göra fin, men den kan vara svår. Jag ska göra en mycket enklare bild här, jag tänkt. Här är också en väldigt svår bild att måla av. Det här, alltså är en bild så här svår att titta på så kommer den ju inte bli bättre när man gör den som akvarell heller. Här tänkte jag bara exempel på motljuset, att vi ska få solen att ligga vid horisonten och lysa. Då kan ni se här hur silhuetten, hur det här mörka faktiskt lyses upp av solen och tränger igenom och tränger undan mörkret så man får det riktiga ljuset i bilden. Vad har vi för bilder? Här är Mariaberget. Svår himmel att göra, väldigt mycket svårt att få till på den. Här är ännu en bild på motljus. Och den här tänkte jag faktiskt använda himlen från den här bilden i den här övningen. Ni ser, om ni tittar på himlen så ser ni att till höger där solen är, så är det ju vitt. Solen är inte gul utan solen är vit. Tänk på det. Så ni inte tar gul färg och målar solen och tror att det ska lysa. Utan lämna vitt papper där solen är, så att säga. Sen ser ni att himlen går från ljus gult över till lite rött, över till lila. Och sen övergår den till blått och sen blir det mörkare blått längre till vänster. Det kan vara svårt att se den där, men det finns faktiskt en toning där. Och det ni ska titta på här, tänka på när ni gör den här, är att gå inte från gult till blått. För vad händer om man blandar gult och blått? Det blir grönt. Och grönt på himlen är väldigt ovanligt. Så kom ihåg att gå från gult till orange, till rött, kanske lite rödlila, alizarin finns en färg som heter. Och sen går det över till den blåa färgen. Och då får ni en finare övergång där så att det inte blir den här grönt på himlen där. Men sån där himmel ska vi försöka få till. Vad har vi mer för bild? Mariaberget igen, svår bild att måla av. Den här. Ni har en skärgårdsbåt där som heter Emily som kör där. Och sen har vi då Kastellholmen, vi har Sofia kyrka till vänster där. Vi har någon Cederschiölds högskola och Fågelströms gymnasium finns där också. Och den här ska göra om kompositionen faktiskt. För oftast när man har en bild så här, man kan inte måla av det rakt som det ser ut. Men det gäller att flytta om grejerna och lägga dem på rätt ställe. Och det handlar väldigt mycket om man ska få en bra akvarell. Det gäller att placera grejerna på rätt ställe också. Så 2 saker ni ska tänka på. Placera sakerna på rätt ställe och inte vara där och gnida för mycket med penseln fram och tillbaks. Då får man en bra akvarell. Förhoppningsvis. Så jag tänkte flytta båten ner till höger. Jag tänkte flytta ner horisonten. Horisonten är, det är dumt att ha den i mitten. Det har jag pratat om tidigare också, att undvik mitten. Och placerar man saker i mitten så blir bilden lite tråkig. Så vi ska flytta ner horisonten lite grann.
och göra om silhuetten också. Om ni tittar på den här silhuetten av Sofia kyrka, Kastellholmen och högskolan där, de är lite lika. Men vi ska förstora Kastellholmen lite grann och ta ner de andra, flytta om lite grejer. Så ska vi se hur det blir. Och så ska jag flytta båten mer till höger och så flytta ner horisonten. Så det tror jag kan bli en bra komposition. Så istället för att prata en massa, för det är många filmer på YouTube där folk pratar 20 minuter. Man ska kolla hur man använder en stjärnskruvmejsel. Ja, då går man in där och tittar hur fungerar en stjärnskruvmejsel. Då ska man titta på någon som sitter och pratar i 20 minuter och sen sista sekunden visar de hur det fungerar. Så jag ska sluta prata nu och börja måla istället. Eller rättare sagt börja rita upp motiv. Så går det till. Här har vi pappret. Här har jag nu spänt upp ett halvark som jag brukar och det har jag visat på andra filmer hur det går till. Det jag kan påpeka här nu är att ni ser att jag skurit av lite grann här. Det är att halvarken har en tendens att bli lite avlånga bilder och det kan vara lite svårt. Det är mycket lättare att måla om bilden inte så himla avlång. Så att tycker ni att det är svårt för en bra komposition så ta bort lite på sidan här bara. Kan ha lite och testa lite färg på den där biten som blir över där. Så ska vi rita upp motivet här. Jag tar fram min blyertspenna. 6B kör jag med. Jag kör med lite mjuk penna därför en hård penna kan rispa i pappret och rispar ni i pappret så fastnar pigmenten i den där repan och så får ni ett mörkare streck där. Så att försök köra med mjuka pennor om ni har möjlighet till det. 4B kanske funkar också. Om ni tittar på den här bilden nu som jag har här med båten och den här då. Det är ju ingen bra komposition och kompositioner är ju det viktigaste när man målar akvarell. Så att därför ska vi gå dit och bli olika kompositionsmoment som jag tycker är viktiga. Horisonten, där ungefär där himlen och havet och möts, den är lite dumt att ha i mitten. Jag brukar prata om att det är dumt att överhuvudtaget placera saker i mitten därför att bilden blir lite tråkig. Det blir inte harmoni när man har saker i mitten. Det blir två lika stora ytor så här på varje sida. Det är inte bra. Jag har lärt mig att undvika två likadana saker. Det försöker alltid göra lite olika. Så vi sänker horisonten. 1/3 upp på pappret. 2/3. Och för att få bra linjer brukar jag vrida på pappret. Så brukar jag sätta lillfingret i kanten här. Och så drar jag så här. Så får jag ungefär jämn höjd här. Det blev inte så jättebra höjd det där. Får se. Vi provar igen. Jodå, det blir bra. Och sen Kastellholmen som ni har där uppe, den tycker jag är viktig i den här bilden. Och därför tänkte jag placera den ungefär här. Jag brukar rita dit här, ungefär var jag ska ha saken så de hamnar rätt. Börjar ni ritar ni av en bild och så sitter ni och ritar av här och så håller ni på och ritar av detaljer och så upptäcker ni att det blir över en decimeter på pappret. Eller så kommer ni hit bort och så upptäcker ni att pappret räcker inte. Utan försök bestämma vad de här stora objekten ska vara. Så Kastellholmen ska jag där. Det är bra med den formen upp så här också så att jag får det går upp lite till Kastellholmen. Det är ju som en ö, den sitter faktiskt ligger lite framför horisonten där till och med. Så. Den här båten är väldigt stor och den är ungefär lika stor som Kastellholmen och det är lite dumt. Det är dumt av den, så därför gör vi den lite mindre och vi placerar den lite mer till höger. Det finns något som heter tredjedelsregeln som jag pratat om. Man kan dela upp pappret i 2 streck där och då får ni 4 punkter som är viktiga. Ni kan också tänka så att ni undviker mitten och så undviker ni att placera grejer i hörnen så kommer ni också hamna i de här ytorna som ligger, de här 4 ytorna som är viktiga. Och jag ritar inte dit så mycket på båten heller. Och den här förgrunden nu har, den tänkte jag inte ha med. Jag tycker den är inte speciellt vacker och den kommer bara se konstigt ut om jag försöker måla någonting där. När nu har bestämt var de här stora objekten ska vara så kan man ju rita dit lite mer detaljer. Om vi har Kastellholmen här då. Jag börjar rita dit. Och sånt där. Och så har vi lite längre på den sidan. Där har vi den. Det ska inte vara så mycket detaljer på den här heller.
med något träd där grej. Så har vi då Sofiakyrkan där. Sen ser ni här en annan detalj. Ni ser att den här överdelen på Kastellholmen här. Den här murkanten så var det. Den är nästan samma höjd som byggnaden som är bakom där. Och det kan vara lite tokigt att placera dem lika. För då blir det, den som tittar då kommer att tycka att vad är det jag ser för någonting? Är det någonting som sticker upp här eller vad är det för någonting? Så att försök, då kan man antingen placera den byggnaden där eller placera den byggnaden här. Jag placerar den lite längre ner här. Så att jag gör en byggnad där och så har vi då Sofiakyrkans torn här. Och jag vill inte göra det för stort så det konkurrerar med Kastellholmen. Så att jag tänker inte göra den jättestor där. Och sen har vi lite byggnader som jag går bort där. Det räcker. Sen har vi till höger här då. Har vi ju Cederschiölds högskola och Fågelströms gymnasium har vi där till och med. Och de är ju lite häftiga byggnader också. Två likadana där. Jag tänker ta den här högskolan och göra den lite större faktiskt. Det går ner lite där och sen är det någon konstig byggnad här. Då har vi, kan göra den där lite större högskolan där och så gör vi gymnasiet lite mindre bakom där. Så att jag får ungefär vad den ska vara här. Så att den ungefär så där ser det ut. Sen har vi då den här andra byggnaden där. Vart den rätt lika stora ändå. Jag gör den där lite större då. Så, och sen har vi någon mer byggnad här och lite träd och grejer. Inte så viktigt det där. Det är bra. Och den här båten ska, som sagt var, ska inte... Jag vill att fokus ska ligga här. Det ska vara ljuset här och som vi pratade om, den ljusa himlen och solen lyser här. Så att den här båten är inte så viktig. Den är mest den ska bara hjälpa till och ge lite känsla av att det är i Stockholms. Sen har vi massa andra segelbåtar som ligger bakom här. Kommer man också bara göra lite ljusa fläckar. Däremot kanske de här masterna är fina. Masterna är fina därför att de binder ihop himlen med bilden här på något sätt. Så det är bra när det sticker upp grejer. Det kan vara någon liten antenn. Här har vi en flagga där. Flaggan har jag pratat om den. Det är många som när de ser en sån här bild så är det så viktigt att få dit den här flaggan. Och så blir det så mycket pill med den och så blir det fokus på den här flaggan. Så att glöm att göra någon flagga där utan låt det bli det blir där bara. Det är inte så viktigt. Och så vill jag att Kastellholm ska gå lite före där så att säga. Jag tror det räcker som en skiss. Så nu ska vi färglägga här då. Här vill jag ha vitt. Sen vill jag ha lite gult i kanten på det. Så att jag lägger lite gult och sen tar vi lite orange. Transparent orange har jag en färg som heter här. Jag tycker mycket om. Lägger den vid gula. Du ser att jag målar undersidan också. Och sen tar jag lite alizarin. Och det här är viktigt när ni målar de här, lägger på de här färgerna. Att gå inte tillbaka och börja måla här nu. För då målar ni över det hela. Och när ni målar solen så här är det viktigt att man tänker att solen är vit. Och ta inte någon gul färg och försök måla på och försöka få fram någon sol. Det går inte. Utan det blir bara till att lämna det vitt. Och sen ser ni att det flyter ut och blir lite fläckigt. Låt det bara vara. Det är det som är det svåra i akvarell. Att låta det bra vara. Så att säga. Nu törs jag ta lite blått. Jag tar lite blått och lila till att börja med här. Och lägger det i här. Kan jag måla ända ut här. Jag vill ha haft lite mer. Det rött hela vägen ut där. Så. Då kan jag ta ännu mer blått. Sen. Här lägger en kant till. Och sen tar jag lite kraftigare blå färg här då. Jag kommer längre bort här då. Längre bort från ljuset så får vi lite. Så den kraftigaste blå det blir här längst upp då, så att säga. Och gå nu inte tillbaks och försök pilla till och rätta till här. Och, ja, där måste man, där har jag inte målat alls och där måste jag fylla i lite. Men de här fläckarna, så om det går här och jämnar till allt här, då kommer det bli bara grått och smutsigt och dött alltihop. Så att, låt det vara som det var. Jag försöker måla vattnet också likadant fast lite blekare då, så att vi tar en. Jag kan måla
Jag sa jag skulle måla hela pappret, så det är bäst jag gör det här. Då lägger på det här orangea, blir en bra grund här. Alltså lite sarin kan jag ta också, mörka ner den här. Så vi kommer ner mot båten, har vi där. Så, och sen tar vi lite, jag vill faktiskt ha lite ljusare färg här. Så, jag ska inte lägga så mycket på vattnet här, jag låter det vara lite ljusare. Vi kan måla vattnet sen, men det kan vara bra att få lite färg på det första. Och eftersom ljuset är här så kan jag lägga lite kraftigare färg på sidorna här då. Så, har ni nu, är det risk att ni får, att det blir, att den här vita fläcken försvinner för en del. Då kan ni ta ett papper och dra lite försiktigt här. Väldigt försiktigt. Tryck inte för hårt. Trycker ni för hårt här, då kommer ni trycka bort vattnet där. Och så kommer det finnas vatten här som kryper i pappret och så får ni en kant. Den kan ju vara fin också, men vill jag helst ha en fin toning här också. Sen har vi samma sak framför här, så vill jag att det ska vara lite ljusare, så kan man också dra lite försiktigt och lyfta upp lite färg bara. Så jag får en lite ljusare färg där. Men som sagt, tryck inte. Jag kan visa hur det blir om ni trycker. Jag trycker till här. Här trycker vi till ordentligt sådär. Då ser ni att då blir det en skarp gräns. Här kan vi se. När det här torkar kommer det bli ännu tydligare gräns här. Det kommer att fyllas på färg här. Och så kommer det vara vitt papper där. Och så kommer det bli en kant här. Så det kommer inte bli någon sån här mjuk toning runt den där. Utan, så att när ni drar med pappret, väldigt försiktigt. Se till att pappret är rent också när ni drar bort det. Så att när ni lyfter tillbaka här, så att det inte är massa färg på den. Det här räcker som en start. Och som sagt var, vitt, ljusgult, gå över till rött, lite lila, så går ni över till den blåa himlen sen. Och jag lägger på det här bara en grund där bakom, så den här spelar inte så stor roll hur den blir, det är bara att lägga på den här varma färgen har jag lagt på där. Och så vattnet och lite försiktigt på den då. Vi kommer att lägga på lite mer färg här som kommer att rinna lite grann, så vi får lite mer vattenkänsla av det hela. Men som en start ska det gå bra. Vi tar och torkar det där nu. Nu har bilden torkat. Och som ni kan se här så har det hänt grejer. I och med att det inte varit och rört här så mycket, så har vi ju den här fina övergången. Och ibland har det lite mer färg, och när jag drog med papper så blev det lite streck så här. Så att, och de här grejerna, det här är viktigt. De här grejerna blir bara så här vackra om ni rör bara pappret en gång där alltså. Hade jag varit här och penslat och försökt bättra på det här och tryckt till, då hade jag dödat det här så att säga. Så att det är viktigt att ni verkligen låter det bli som det blir. För det blir mycket vackrare då. Här ska vi måla över sen, så här spelar det inte så stor roll. Och här nere har vi också samma sak. Här kommer också låta färgen rinna lite grann också. Men de här fläckarna som blir oftast väldigt vackra, så låt dem vara. Jag tänkte börja med Kastellholmen här och gå vidare till vänster här. Och sen fortsätta bort till höger här då. Och om jag nu ser att Kastellholmen har ju lite motljus på sig på bilderna, men det är faktiskt de här andra bilderna jag har här som jag tänkte använda mig av. Jag ska se vart jag har dem. Den här där solen lyser så att nästan den här byggnaden inte försvinner, det blir nästan jätteljus, så man intensifierar ljuset på så sätt. Samma sak här. Så därför tänkte jag måla Kastellholmen väldigt ljus. Så jag tar väldigt ljus för jag tar väldigt mycket av den här Transparent Orange som jag har. Och jag tycker bara lite gult i den och så. Jag får den lite varmare. Vi provar med den. Här kan vi prova på pappret. Det där tror jag blir en jättebra grej. Så jag tar och fyller i den här. När ni målar nu en sån här byggnad, så är det väldigt viktigt. Man kan ju slarva rätt friskt när man målar. Men de där hörnen är viktiga. Jag vrider till och med på pappret så att jag får... Varför jag säger hörnen är viktiga, rundan i hörnen så blir då blir det väldigt diffust alltihop. Sen men det är fortfarande bra, så kan jag lägga mer grejer här, ser ni det? Jag kan ta till mig lite
Kanske till och med rött kan man dutta i så här. Nu tänkte jag också demonstrera en annan grej. Jag tar till och med lite vatten och lägger i här i mitten. Och låter det rinna ner så här. Jag lyfter upp pappret. Och då får man en väldigt levande yta på det sättet. Men det kan man som sagt bara göra precis när man har målat. Man kan inte gå dit och dutta i vatten när det har halvtorkat sådär. Samma sak med de här små andra grejerna här som finns på byggnaden. Det sticker ut små grejer. Det är viktigt att få med dem där så att man får en liten känsla av. Jag kan till och med lägga i lite färg i den här blöta färgen. Väldigt fint. Lite extra så här kan man göra. Vart det där mycket? Då tar jag och duttar till lite där. Jag vill att den där ska vara ljusast upp till där. Nu när jag kommer ner tar jag ännu mer färg. Jag tar ännu mer av den här transparent orange. Får ni en liten fläck så där, det kan vara kvar. En sån där fläck. Det kan betyda en liten byggnad eller någonting sånt. Nu tar jag lite rött i färgen till och med när jag kommer här borta. Det sticker också ut en liten grej. Och när det är fortfarande blött kan jag faktiskt dutta i lite färg på vissa ställen här då och låta det flytta ut. Sen vill jag ha lite mörkare färg nu så jag tar ännu kraftigare pigment, ännu mer av den här transparent orange och lägger på riktigt kraftigt i hörnen här. Så jag får det som en övergång från det ljusa till lite mörkare färg. Sen tar jag alizarin, tar jag sedan här och målar med. Och lägger med den också i det hela. Så länge det är blött så kan jag lägga färgen bredvid här. Och det flyter ut. Och jag går inte tillbaka och börjar måla med den här mörka färgen här uppe. Då blir det kört. Så jag får en fin toning på det sättet. När jag har den här färgen här så kan jag gå vidare här. Vi har den är lite ljus den här byggnaden. Om vi tittar på Kastellholmen så har den en liten ljus kant där. Så att jag tänker låta den vara kvar där. Så att den här byggnaden bakom här. Den sticker ut så där lite grann. Väldigt noga i det här hörnet här. Jag vill att det ska vara riktigt rakt. Då går vi vidare här och jag låter faktiskt, jag gör inget avbrott här från Kastellholmen till de här byggnaderna bakom. De får gärna sitta ihop här. Däremot ska jag ta lite mörkare färg. Jag tar lite brunt i den här alizarinfärgen också nu här när jag kommer här. Och den här Mariakyrkan, den har en liten grön ton. Vi ska prova att ta en liten vi tar lite grönt och orange här. Vi får en liten brun färg där. Den är också viktigt när jag gör den här att man inte håller på att pilla för länge med den. Inte att den är rak den där så. Och den ska vara väldigt, den har en liten, vad har den för någonting? Vad står det på toppen? Det är bara en liten krona där. Så här får det se ut. Här kan du också prova på att när den nu är blöt här uppe, när du precis målat den, prova att lägga lite vatten bara så här lite försiktigt. Låta det, håller upp den så det rinner ner lite där. Det blir bra, vi fortsätter här nu. Och här kan du faktiskt måla lite fritt när man gör de här byggnaderna här. Och det kan vara lite vad som helst där egentligen. Det kanske är någon liten antenn. Sticker upp lite. Där har jag skittat, ska vara det som sticker upp. Det här är lite svårt att göra slumpmässighet. Att göra en silhuett så här. Det är lätt att man gör monotont, men det är likadant hela tiden. Och det är jättesvårt. Det gäller att ibland tunna streck, ibland tjocka streck, ibland en mörk yta, ibland en ljus yta och ibland lite ludd. Ludd får man fram genom att spraya lite grann. Vattenflaskan så här. Så flyter det ut lite grann där. Men det gäller att få den här härliga variationen på det hela. Jag fortsätter nu med lite och måla ner. Och jag lägger färgen bredvid den där. Jag behöver inte måla över hela ytan igen. Jag lägger färgen bredvid här. Och jag varierar färgen lite grann också. Jag tar lite mer brunt ibland. Jag tar lite mer... Jag skulle vilja mörka ner den där. Jag tar lite blått i färgen till och med här. Så att jag får det vart för mycket blått. Så att jag får en väldigt mörk färg där. Det vart lite väl mycket där. Och sen har jag en liten... Jag har ju Kastellholmen här så jag tänkte göra en liten... Så att det skiftar lite grann där.
Här ser ni effekten av att jag har inte gått tillbaka så mycket. Jag har inte målat över hela ytan fram. Jag har ju målat det här, jag målade här. Så la jag färg här, så la jag färg här. Och så la jag en annan färg där. Och så lägger jag lite brunt här. Och så har jag gått ner här redan. Så jag får en liten skiftning så det blir levande hela vägen där. Det här är på Kastellholm. Här blir det ju en kant nu eftersom den har torkat lite grann. Men det får vara en liten kant där. Det är ju lite träd som finns där lite diffus. Så att det får vara. Jag tänkte faktiskt göra så att den här är lite ljusare än den där färgen som är bakom där. Ser ni det? Jag kan till och med göra så att det bitvis så syns det någon. Jag vet inte, den där var lite slarvigt gjort. Att den där bitvis syns. Nu rinner det över lite grann, men det gör ingenting. Det får bli det blir. Här har vi marken, den vill jag ha mörkare så att jag tar lite av den här. Ska jag kunna ta lite längst ner där. Så fortsätter vi här. Vi tar lite mörkare färg, lägger vi i den där. Vi tar lite mer alizarin här. Vi tar lite mer blått i färgen här så vi får lite mer smuts i den här. Här går vi upp mot den där kanten. Här har vi något träd. Ser ni att det ligger träd? Så då kan jag faktiskt lämna lite ljusare på ett ställe där. Så får jag lite känsla av att det är ett träd där faktiskt. Det är lite ljuskant där. Jag vill ha lite mörkt just ner vid vattnet där faktiskt. Det ska jag mörka ner så där. Så samma sak gäller här. Gå inte tillbaks för mycket och rätta till utan låt det bli det det blir. Nu går vi vidare mot den där delen av horisonten här då. Där hade vi den här högskolan och gymnasiet där. Den är ju fortfarande väldigt varm här uppe men vi ska ta lite mörkare färg än vad vi har där borta. Här har vi någon. Zoomar in lite grann. Det är inte så viktigt att göra exakt som det ser ut här men man kan få lite inspiration och få lite så man får se lite den variation som finns här då. Vi har ju ett tak där, vi har en skorsten där. Nu är det en annan byggnad. Nu är det 2 skorstenar där. Och så kommer jag att variera lite grann hela tiden. Den är en liten ljus fläck den här tornet på högskolan där. Så att det vi lämnar den vägen belyst. Det kommer ju sudda bort sen med blyertsen. Det är lite taggar och grejer där också. Ja, vi tar lite mer brunt i färgerna. Jag vill inte att den där ska vara för ljus. Och här kan jag också göra precis som vi gjorde tidigare. Vi kan lägga lite mer vatten just där bara så att det flyter ut lite här. Ja, vi går ner här. Försöker lägga ny färg bredvid den gamla och variera den hela tiden lite grann. Här har vi den där fläcken jag gjorde när jag såg att jag skulle torka bort. Här la jag pappret försiktigt och drog snabbt åt sidan. Så vi tog bort lite av ytvattnet. Här tryckte jag till. Och då får ni den här kanten som jag pratade om. Att trycker man för hårt med ett papper här, då suger man upp vattnet just på den ytan. Och så blir det en skarp gräns och den är inte så rolig. Nu kommer jag ju måla över den där så att vi kommer inte se det där. Men hade det varit där hade det inte varit så roligt. Vi kommer ner, nu zoomar vi ut igen här. Vi kommer neråt här, då tar vi lite mer, kan ta lite mer rött kanske. Jag tar lite mer brunt. Jag vill ha lite mörkare längre ner här. Här vill jag ha rak. Den här kanten. Så att man verkligen ser att det där är en byggnad. Här har vi träd. Det kan vi faktiskt göra. Kan vi prova på det här med lite dry brush. Ni kan alltså att jag tar penseln lite torr och trycker lite grann så här. Då ser ni att jag får lite mer. Jag får lite liv där och det är lite kul. Då ökar man känslan av att det är mycket detaljer där. Det kan man trycka här också men då måste det vara torrt innan jag gör dem där. Ni ser om man gör det på blöt yta flyter det bara ihop. Jag vill ha ännu mörkare här nu så jag tar av den här, jag tar lite ultramarin och burnt sienna och får den här mörka färgen här nere. Den kan få sticka upp lite grann. Jag kan lägga, så fort den är blött så kan jag lägga färg
i det blöta också och få lite känsla av att det är träd. Här är också den här variationen man pratar om. Det är dumt att göra så här 1, 2, 3 träd, så det ser väldigt stelt ut. Så det gäller att variera så att ett träd kanske är stort, ett annat lite mindre, ett annat lite smalare så här. Så att det blir en typ av variation där. Så att det inte ser mönster. Hjärnan vill gärna se mönster och därför så försöker den hitta grejer som repeteras och då blir de så tydliga på något sätt. Vi kommer fram till den här båten och den är kanske det svåraste i den här och därför ska jag göra den väldigt lätt. Jag tänkte helt enkelt på att ni varierar färgen som vi gjorde förut. Vi lämnar lite, vi drar lite dry brush här. Vi lämnar helt enkelt den. Här kan man verkligen göra. Lämna lite ljus bara på vissa ställen så där. Så kanske man gör ett par fönster bara så här på det. Här också. Med en pensel på tvären så här. Det räcker att man får en känsla av att det är en båt där. Det ska ju inte vara, det är inget viktigt. Det är ju här man kommer att titta så kommer man ha en känsla av att det fanns en båt där också. Nu är vi framme vid den här gymnasieskolan där borta. Den har ett litet torn. Och jag tror till och med den har ett litet fönster som lyser där. Vi har väl låtsas att den har en liten skorsten där också. Den har varit en liten mast där. Sen har vi tak med några skorstenar där. Gör inte, när ni gör såna här detaljer nu i siluetten, gör dem inte för stora. Gör tunna små detaljer oftast, det blir oftast bäst. Och sen att ni gör vassa hörn. Att ni inte gör dem för duttiga hörnen utan de får inte vara för avrundade. Så tar vi lite mer rött, jag tar lite mer brunt. Jag varierar hela tiden här. Vi tar den här mörka färgen här kanske. Här tar vi den. Nu tänkte jag göra ännu mörkare när vi kommer bort. Det här är ju ljuset så att vi kör ännu mer färg. Jag kommer att ta ännu mer ultramarin i färgen här. När jag lägger den bly här. Sen hade vi, vad har vi sen då? Här har vi nog ännu mer stadssilhuetter. Lite mer skorstenar så här. Kanske ett hus där. Jag har lite vita prickar ser ni det. Har ni lite vita så kan man gärna lämna dem. Då får man känsla av att det är någonting som händer där. Mörkare. Här. Lite mer persienna. Båten har vi där. Nu ska jag ha väldigt mycket mörkt här så att jag lämnar lite här för de här segelbåtarna som står här. Jag lämnar lite ljusa fläckar på dem. Lite också varierande. Och litet vitt blänk på dem också. Däremot ska de vara lite mörka i nederkanten. Här kan vi faktiskt göra flaggan som vi pratade om. Jag kan faktiskt dra ett streck så där. Så kan vi dra ett par streck så där. Då har vi flaggan där. Ja, det blir det det blir. Ännu mer mörkt fyller vi på med riktigt mörkt i hörnet här nu. Så. Det ser lite levande ut. Det här nu kan jag ju se nu efteråt att det här är en väldigt ljus grej som går ner. Den tycker jag stör så att jag tar nu och tar lite dry brush på den där så att jag får dit det där trädet vi hade där. Förtydliga det lite grann. Så det räcker så här. Vi ska göra masterna där. Och då vrider jag på pappret samma sak igen. Och är ni osäker på det här så prova på ett papper bredvid. Ni får bara nämligen ett försök när man gör såna här grejer. Jag ska försöka därifrån till dit, tänker jag. Och så drar jag därifrån till dit. Och så gör jag samma sak där. Dit ska jag. Jag börjar här. Och så gör vi dem. Det räcker med dem. Kanske man ska kunna lägga in en liten några sådana här också så man får känslan att det. Jag tror det blir lite bra master. Här kan man ju faktiskt hjälpa till att visa att det är master. Det är väldigt höga de här masterna. Det har varit väldigt tjocka streck det där. Men nu kan jag faktiskt måla i dem i sidan här. Precis när jag gjort dem så kan man få en.
flaggan vet du, så får man känslan av dem. Det tror jag räcker som grund på det här sättet. Nu är det lätt att man vill gå ut och göra mer detaljer på den här Kastellholmen. Jag tror det är dumt. Det låter den vara så där otydlig som den blev. Den här båten, det räcker. Man får känsla av att det står en båt där. Och nu kommer vi till det roliga momentet här. Nu ska vi blöta här nere och låta det rinna ner. Och då måste jag vika upp pappret så jag håller på den här ledden. Så att jag ska väl se om ni kan. Jag kan faktiskt byta kameran så ni får se hur det går till. Men jag börjar med att lägga dit lite kraftigt med färg. Jag tar den här burnt sienna färgen jag har och ultramarinblått och blandar till en riktigt. Jag tar lite av den här lila färgen också. Riktigt mörk färg. Lite alizarin också så den blir lite rödaktig. Jag lägger den färgen i nederkant här. Väldigt tjockt med färg. Jag gör det här. Hela vägen här. Jag kan lägga lite vid båten här också. Neder de här båtarna kan jag också lägga där. Jag la ju alldeles nyss en mörk rand där. Så då tar jag helt enkelt en stor pensel med vatten här. Och lägger i nederkanten där. Hoppas det ska rinna ner alltihop. Jag målar får blöta hela vägen ner. Det här är ju väldigt bra träning där ni som tycker vet att ni brukar pilla rätt mycket. Här går det ju inte att pilla så mycket. Jag lägger här också. Hela vägen, det rinner ner här överallt. Jag ska fylla på vatten hela vägen här också. Och ser ni att det blir väldigt fint det här nu. Nu ska jag faktiskt hjälpa till på vissa ställen här. Här vill jag ha lite mörkare hörnet här. Sen får det gärna vara lite ljus framför Kastellholmen här. Där det är i förgrunden. Så jag lägger bara på lite vatten där borta. Där borta blir lite mörkare här borta. Jag kan till och med hjälpa till och lägga dit ännu mer färg. Den där. Låter den rinna ner här. Jag tycker det var lite svagt där. Jag tar och lägger det riktigt mycket där. Och sen kan man också spraya lite på det här. Så får man det lite mjukare. Ja, här är ju passla på lite grann här. Där vart det en liten droppe. Det här tror jag funkar bra här. Möjligtvis ska vi kunna lägga ännu mer färg upp i det här hörnet där så vi får förtydliga att det är mörkt här borta. Det där funkar bra. Här lyser det väldigt mycket så vi lämnar lite ljus där nere. Här kan vi lägga några duttar till. Och så kan båten där kanske vi nästan skulle ha lite ljusare på den. Så lägg hela tiden färgen upp i kanten här nu. Här lägger ni färgen och låter den driva ner själv så att säga. Och sen blir det för mycket där nere. Då tar man helt enkelt bara ett papper och drar där nere. Och när det börjar känna att det ser bra ut då lägger ni ner pappret och hoppas på det bästa. Nu ska vi låta det där torka får vi se hur det blir. Nu har bilden torkat och jag tänkte köra lite en kort repetition vad som har hänt här. Jag har gjort sudda bort all blyerts. Som ni ser så går det faktiskt, när pappret blir riktigt torrt så kan jag sudda bort blyertsen. Jag vill bara sudda bort blyertsen i det här ljusa partiet. Här spelar det inte så stor roll. Sen såg jag att det vart en linje som två linjer skulle ner här. Jag la in lite med dry brush så la jag på lite här på ett par träd där som stoppade upp den där linjen som var på väg ut där. Övrigt så ser den ut så här. Och som sagt var det viktiga när ni gör den här. Lägg färgen bredvid den nysmålade färgen så ni inte går måla över hela tiden så ni jämnar ut allt. Det blir lite skiftningar hela tiden. Man behöver inte göra som det ser ut på bilden utan det är bara att lägga färgen så här så blir det en levande yta så att säga. Och när ni gör husen där borta så ser ni det blir lite vita fläckar ibland men det är bara fint. Det ser ut som fönster om det blir någon fläck där och var på det sättet. Här var det också en vit fläck. Stor känsla av att det är ett fönster där. Och sen la jag kraftigt med färg här. La på blöt pensel, blötte allting, lät det rinna ner. Fyllde på med färg så det fick rinna ner. Men inte att pilla så mycket i det här när det rinner utan låt det bara rinna utan fyll på här uppifrån bara. Och sen lät det vara lite ljusare här där solen är, lite mer färg där borta. Så får ni fram en sån här bild. Just där. Och det vore väldigt kul att få se era verk. Och därför vill jag att ni skriver
att när ni lägger ut det här på Facebook eller vad ni nu, eller Instagram eller vad ni håller på, så skriv gärna hashtag akvarellgadnell, som ni ser här nere i bilden. Skriv det i ert inlägg, så kan jag leta upp de här bilderna och hitta dem allihop på en gång. Och det här hashtag är ett sätt att söka då. Så om ni skriver hashtag eller Brädgård, som en del säger, Brädgård akvarellgadnell, då kan jag söka på Brädgård akvarellgadnell och då får jag upp alla inlägg som har den här hashtaggen i sitt text. Så det är jättesmidigt. Så jag lägger gärna upp en bild så får vi se. För den här övningen blir ju väldigt olika varje gång man gör den. Alla kommer att se olika ut. För det är så mycket som kan variera i en sån här bild. Det kan rinna lite olika och man gör husen lite olika. Så att, och bilden är inte så här jättetydlig vad man ser heller. Så det blir väldigt olika bilder. Så det är jättekul när vi fick se det. Så lycka till med Kastellholmen.